Det också igen. Var han 17 år? 15? 15 var det, va? 15, ja. Game day, Simon. Hello, Nicky. Hello. Talk to the fans. And what I must say. Hello, fans. Hello, fans. Leverans. Ja. Ja. Micke. Mm. Gott. What's up? Kör vi, Kall? Ja, det gör. Du är inte först idag? Nej. Ja, högt. Ja, jag gjorde för stor grepp tar direkt. Det fick bli så idag. Va? Va fan? What are you doing? I don't know it. Jag heter du. Vad heter du? Vad heter du? Hej, vad heter du? Sambos och systern. Excuse. Hej, vad heter du? Håk och bor du med? Jajamän. Jajamän. Borta match. Tja, Skyman. Tja. Tja, höga. Ja, då på dig. Det är bra. Är det då? Bra, vet du. Har du påbörjat matchen redan? Ja, men förberedelse är viktigt, du. Ja, just det. Din tur att serva idag. Jajamensan. Pudding mår bra nu, han. Jajamensan. Det går inte att röra sig när han, då. Nom, nom, nom. Är det fint där, du? Ja. Vilken sallad tog du ut? Vilken? Vi ser här då, sista plats. Ja. Har vi någon som kan gissa? Nej. Jag tror Pekkas vann... Pudding! Nej. Vann vi? Oh. Nej, sista plats. Ja. Vi vann sista platsen. Igen? 10 poäng. Ja, inte dåligt. Sen har vi 12 poäng. Love coaches. Ni är stabil med historien. Ja, ni fick faktiskt del den med T-log. Det är dåligt att bli uppbundet. Och ta en poäng. Ja, det är ju som sagt för dig. Den främre delen av bussen långt ner. 14 och 15 poäng. Tredje platsen kom rollercoaster. Wee! Woho! Två lag kvar mitt i bussen och brutal rune. Vi vinner brutalrunden. Vad fan? Hur ser det ut? Jag mår ju. Tja. Sköna bänkar du. Grymt. Ja, sjukt. Lite sjukt. Omklädningsrum här. Bra girl. Och det är till här. Tja, coach. Tja, Erkan. Tja, Simon. Och så ser det ut. Små fix innan mars. Ja. Det är bra. Slösaks. Slösaks? Ja, jag tror inte så bra. Tja, Julian. Hon är du i? Tack. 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 Tack
Vad sa du? En spindelgus. Du vill fight synes du? Nej. Ja, Mr. Fokus. Filma i mig lite. Kör Emil. Så gör sitt jävla ytterst. Det var ju fan en bra chans att ta tre poäng här nu. Fan, tänder vi till här. Det blir en rolig kvalserie. Kom igen nu. 1, 2, 1, 2! Kom igen nu, boys!